sitter på mackan och käkar McFlurry. Ta, jag är en gill. Voilà. Jag är med. Är du med? Jag äter ju så sakta, du har ingen fan. Okej, nu ska jag snabbt äta. Vi ska lägga det. Askan. Kämpa, kämpa. Nästa. Oj, jag har tappat skäta. Nu är jag kvar. Nu får du sitta och njuta av och titta på mig när jag äter. Mina bebisar. Glass och kanon. Kört kanon. Ja. Jag är med. Han kommer till sex, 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 Jag tippar. Nej. Aha.